alltså. Linus Svensson, Mats Askengren, 7 poängare. Men vi har Tobias Karlsson där i BMW:n och han gör en jättefin start ännu en gång. Är det snabbast väg Linus Svensson kommer på ytterkanten. Frågan är om han kommer inte kunna straffa Karlsson. Askengren, ja då är det färdig kört för Linus Svensson. Det går över kurven för Linus Svensson och det är frågan om han kommer igång igen där. Ja, tråkigt då. Får han nog 0 poängare i detta Linus Limpan Svensson. Tobias Karlsson håller fortfarande täten om att Askengren på en andra. Sen har vi Mattias Johansson på tredje. Askengren har problem med styrningen där och jag tror det var handhavande fel där utan det var nog bara ett misstag. Femte eller fjärde platsen så har vi bil nummer 14 som är Andreas Andersson. Försöker att lägga press då på Johansson. Jag ser att Linus Svensson har kommit igång igen i alla fall. Ja, då får han med sig några poäng. Andreas Andersson tar sig förbi med Johansson kommer tillbaka. Det är fight de har där uppe i velodromen. Johansson bjuder tillbaka. Och på tredje platsen då igen. Mattias Johansson. Fortfarande så är det Tobias Karlsson som är i täten för Askengren. Sen är det Mattias Johansson, Andreas Andersson och så har vi Claesson på femte och Svensson då på sjätte. Vi vet ju att Linus Svensson åker fort men det är frågan om man kan ta igen någonting mer här och få något mer än en poäng med sig från detta. För Tobias Karlsson kommer nog ta hissegen här i BMW:n i alla fall. Askengren verkar ha stenkoll på detta också. Om man inte gör någon misstag i sista nu är de 3 i led där. Nej då, Askengren klarar av detta. Johansson på tredje, Andersson på fjärde, Claesson på femte.